Som vanligt så är jag sist klar av alla, eller sist redo. Men det behöver inte betyda att man är sist i mål. Alla andra har tankat sina bilar, tvättat sina bilar, satt på dekaler. Jag har inte tankat, jag har inte tvättat bilen, jag har inte satt på några dekaler. Och om 6 timmar så ska jag sitta i bilen på väg till Kristianstad mot Custom Street Tour som är helgens event och kanske till och med årets event. Det ska bli jättekul att få träffa många som jag inte har träffat på alldeles för länge. Så häng med, jag ska försöka få lite sömn först. Det är alltså en dags packning. God morgon. Så hur var det nu? Inte folk kommer alltid för sent eller? Det vi vet om dagen är att vi börjar i Kristianstad och så slutar vi i Höganäs. Och sen är det 3 hemliga ställen däremellan. Så jag räknar med att vi kör ungefär 50 mil. Vilket betyder att jag behöver tanka 2 gånger under resans gång. Och sen vet vi att jag har den minst bekväma bilen av alla. Så min timmes massage för jobb är helt onödan. Och det ska regna och jag kör med AdBay. Och bensinen är 50 euro dyrare idag än igår. Då var jag på plats. Dagen börjar med typ inskrivning. 2 goodiebags som jag inte kollat ut vad det är för någonting i. Och helt underbart väder som tur är. Jag förväntar mig ösregn, men detta är ju helt perfekt väder. Då. Kristianstad var jättetrevligt, toppen väder som tur var. Nu precis när vi kör klockan 10 så kom lite regn. Nästa stopp är Autoseum, ett bilmuseum som jag vill besöka hur många år som helst. Så jättetrevligt att vi ska dit där faktiskt. Det är Nisse Nilsson han heter som har massa olika bilar. Så det skulle bli riktigt kul att åka på det. Nu är vi framme på Autoseum och det är fortfarande helt underbart väder. Vi har kört en jättefin landsväg och hur trevligt som helst. Autoseum är ju ett museum som funnits, jag vet inte hur många år som helst. Pappa har i många år pratat om Nisse Nilssons samling. Han har otroligt många bilar och köpt på sig en massa kändisbilar och filmbilar och... Alltså vilken helt otrolig samling här är. Jag måste komma hit här snart igen och verkligen spendera en hel dag här. Efter en kort visit på Autoseum, som jag absolut ska besöka igen, så ska vi nu till Svaneholms slott. Och vädret är helt underbart. Det här var väldigt trevligt att ha er med nu, det kan jag säga.
vi framme vid Svaneholms slott och vädret är ännu bättre än innan. Nu är det verkligen sommar. Jättefint ställe, också i Skåne, som jag inte heller har besökt innan, dumt nog. Filma. Ja, men jag tyckte väl det är samma. Alltså, en natt är helt okej. Men som det var ena året på Modify, vi stannade vid 3 nätter eller någonting, alltså, totalt. Ja, det var... Ja. Ja, jag stack hem. Jag stack hem. Timmar, det var ett till lagom avstånd. Modify var ju nästan 2 timmar ibland. Men det här är ju lagom. Men det var inte att köra sist. Nu har vi ätit. Alla var jättenöjda med maten. Tyckte faktiskt att det var jättegott. Jag åt inte själv, men minut. Och nu har vi inte jättegott om till nästa stopp. Fick jag höra. Så att vi står här och njuter lite av det fina vädret, fina utsikten. Och sen ska vi till ett till hemligt stopp. Och sen är det nollgången. Och där kom ösregnet från ingenstans. Så nu fick alla väldigt bråttom härifrån. Ja, det är verkligen ösregnet nu. Men vi är glada att vi fick bra väder så länge det var det. Och vi är framme i Ängelholm. Var det Ängelholm? Jag tror det var. Och vädret avtog faktiskt. Så fort vi kom in i exotiska Malmö så var det soligt igen. Och sen här efter Helsingborg så var det lite dåligt väder igen. Men den här videon skulle inte bara vara väderrapport. Men de andra kommer väl alldeles strax. Jag vet inte vad det är för företag det är. Karusto eller något sånt där. Eftersom vi åkte till Ängelholm så trodde ju alla att det skulle bli Königsteg, men så är det inte. Vi är hos Karusto, tror det heter. Leif som har byggt Batmobil. Han har ett par coola saker att visa oss. Och någonting nytt som jag inte får visa er. Kanske. Allt detta här är bara så otroligt imponerande och häftigt. Han berättade om sina nuvarande byggen och gamla byggen och vi fick se lite i andra hallen. Och alltså den här människan måste ju ha 72 timmar på ett dygn. Helt otroligt imponerande. Vi var ett gäng som lämnade detta stället sist av alla för att vi ville inte gå bara. Leif var så trevlig att prata med och vi är alla så obeskrivet imponerade av stället, av honom, av bilarna, av bygget. Ja, helt av mig. Så nu är klockan 6 och vi skulle vara på nästa, det andra stället för en timme sedan, men vi vill inte lämna här alltså. Jättekul att få vara här och ja, vi är så imponerade alltså. Och nu är vi på slutdestinationen. Jag tror bilsportfolket är sist, så jag var inte sist i alla fall. Och här ska det ätas och prisutdelning och photoshoot och lite allt möjligt. Vi har ingen bråttom härifrån. Vi har haft en supertrevlig dag. Trots att det började regna sen. Och ja, jättebra stopp och allting. Men vi ska se vad de andra tycker. Lukas Kos. Det är konstigt att det faller nu. Så, hej. Vi har... Ja, jag tror... Jag har en liten gruppbild här på något.
Vi har Tias GT 92. Så håller ni avstånd nu då? Så. Nu har jag ingen mick med mig, men ja. Yes. Ska hälsa från Eliza. Ja, ja. Hälsa tillbaka. Ja. Ha det gött, pojkar. Samma. Kul att se oss. Kul att ses. Samma. Ja, jag har ingen mick med mig, men jag hoppas att ljudet blir okej ändå. Nu är vi färdiga. Klockan är 7:30. Custom Street Tour heter det. Det är över ja. Och vi hoppas verkligen att det blir fler gånger. Vad tycker du i det stora hela om det? Med tanke på att det är hans första event som han har gjort, så är han ju mycket bättre än många andra som han ordnar sådana här saker. Så, jag trodde faktiskt att det skulle vara negativt, men det lät så med tanke på det hans första. Inte negativt, men han har inte så stora förväntningar egentligen. Så är det med någon. Det hade jag. Med tanke på att Simon har kört en massa sådana här event, modbarer, flera gånger, och vunnit ett par gånger och jobbat med bilsport. Så jag tycker han har absolut erfarenhet. Han har ju mycket i bagaget för att göra något riktigt bra. Så är det. Så jag hade höga förväntningar och jag är faktiskt jättenöjd. Bra valda ställen, de här hemliga ställena. Skulle kunna spendera en timme mer per ställe, men vi har varit nästan 12 timmar har vi hållit på. Ja. Så att, exakt. Väldigt hot eller vad? Så ska man ha ett dags event så var det ju perfekt. Det har varit ett bra flyt över hela dagen. Ja. Så det har känts uttryckande också. Och Autoseum har jag tänkt besöka flera gånger i Hondagruppen. Jag visste inte att det fanns ett. Det är skönt. Så jag kommer och som du sa, det finns ju tydligen många sådana här ställen i Sverige som man inte har en aning om. Och i det stora hela att göra så här, att åka till speciella ställen istället för att bara ha träffar utanför Biltema eller Ica och ha dem som station och så som vi gjort på till exempel Modify. Det blir mycket trevligare så här. Mycket trevligare. Jag kan inte mer hålla med egentligen. Inget ont om Modify då, men det är ju utdelat på flera dagar där liksom. Det är svårt att fylla ut så många dagar kanske. Ja. Och istället för att man vill helst inte vara flera timmar i bilen och ett stopp. Nej men, ja, men det jag menar, alltså, som du säger, du visste inte om att det här fanns. Alla de här bilträffar som vi har varit på, jag har aldrig varit på Bilsportmuseum till exempel. Så där finns ju museum och bilsamlingar och så vidare som man hade kunnat besöka. Som leker ju bara oss nu. Jättetrevligt att få komma hem till honom. Hem till dig har varit jättetrevligt att komma liksom, när man har sån här stopp. Nu när jag har varit hos Leif så vill jag inte att hon ska komma hem till min lagart. Eller hur tog jag går i? Det var ju nog att ta upp en bilbyggare. Det var helt amazing. Alltså, stället, kliniskt rent, byggena, historiken. Jag känner ju till honom mest sen Volvo Hot Rods och sen då Batmobilen så klart. Men det var jätteintressant. Det var ju dagens höjdpunkt. Man visste ju knappt att det fanns där ute och så. Man visste att han fanns ju inte allt där. Det är inte var hur det såg ut. Man har ju en bild av att alla byggare är någon litet mörk oljigt smutsigt grå. Så var jag jävligt spänt på det. Och det var bara det hemliga. Så att man inte fick allt så rent i dag. Ja. Det var lite av spänning man skulle nu. Man hittar på det, det tyckte jag var. Och denna gången så höll vi ihop när vi körde. Vi höll under hastigheten allihopa bara så att kunna samlas. Det var en gång det var bra med alla bilar. Det tyckte jag också var jättebra. Exakt. Hur gjorde vi med? Bra väder. Regnar där i slutet. Fina ställen, bra väder. Ni tyckte maten var jättebra på slottet. Jag är ju alltid nöjd. Men här, de som inte är lika
nöjda alltid. De tyckte maten på detta stället var inte riktigt toppen, men andra stället var det. Och sen då prisutdelning. Var det många priser? Tre plus tre deltagare och så. Och det hade inte behövt att vara en kul bonus. Det hade inte behövt, säger jag egentligen, men visst är det som sa, kul. Kort för det ser vi jättenöjda. Nu är det något som vi är just de spelare ute och glömmer. Nej, men det som är bra när man använder någon sån här grej, det är inte bara att vara bilar, anser jag, utan du ska kolla till folket. Är det bra, ja. Är det bra människor till bilarna? Och det tyckte jag var fått upp. Jag vet, alla var trevliga, glada. Ja. Jag vet exakt vad du menar, du behöver inte gå in på någonting. Men det finns ju folk som har häftiga bilar, men som blä. Folket är blä. Ja, men det var ingen som var här. Nej, precis. Alla var på samma nivå och det kändes, och då blir det ändå. Och jag tror faktiskt att Simon har själva valt personligen den som ska vara med. Jag hoppas det. Jag tror det. Det kändes så i alla fall. För jag för mig, han sa till mig att efter han gick ut med det var det många som ansökte och ville köra med. Men jag tror han har personligen valt själv vilket han ska vara med och köra. Det är vissa mässor som jag har varit på när jag pratade med mässarrangörerna. Har sagt så här, både i Sverige och utomlands. Alltså, vi bjuder in personligheter. Ja. Det räcker ju att ha ett Sveriges ballaste bil, utan du måste ha personligheter och kanske lite ödmjuk och ta hand om publik och allt sånt. Det är riktigt vad det är. Och vi hade ju så bra mix av bilar här. Vi hade ju de som, vi hade en gammal bil. Det var bara en gammal bil på TV. Ja, okay. Vissa bilar som såg original ut. Och sen då showbilar och Det var bra blandning, jag tycker det är lite långt och... Och sen då, det kändes liksom lite påkostat, det här ansiktsmasker på varje plats, handsprit på varje plats. Ja, jag gör det. Det är kul att Pierre då, tycker jag, för han är ju den största fiten av alla här. Men... Yep. Jag kan inte säga om negativt om det faktiskt. Och vädret var bra halva dagen och sen men skit andra halva dagen, men det skit vi för vädret var så pass bra. Så då skit var det. Och vi snackade om det lite innan att även om det hade varit dåligt så hade vi varit jättenöjda med tanke på att vi har inte gjort någonting på 2 år. Men som tur var så var det bra också. Så jag hoppas på ett likadant till höst. Jättesynd att Monday Friday Morning är inställd. Jättesynd. Jag respekterar det absolut. Men jag kan inte ha skillnaden där, det är att här är vi 25 bilar. Det är 50 bilar. Det är 50 bilar. Och då blir det dubbelt så många. Men då man hade tycker jag ens att vi har mycket folk idag. Men det räcker med 20-25. Men då hade jag ju helt bantat ner det till 25 bilar. Och så en natt någonstans. Inte liksom tre nätter eller vad det blir. Ah, ja. Vi får göra det. Vi är överens för första gången, tror jag, Pia. Om allt. Utan hamburgare. Ja, just det. Du gillar hamburgare. Jag gillar hamburgare. Jag gillar verkligen hamburgare på mig. Nej, vad säger vi? Vi säger tack till Lejonkungen, Simbal. Ja. Tusen kanonifält. Så hoppas att vi syns nästa år. Det här var ju typ ett event till hösten också. För jag tror ju det, nu när man ändå har allting i rullning. Då tror jag att det är väl relativt lätt att fixa ett till event. Ett till hösten har varit nice. Eller sensommar. Vad håller du med? Ja, men tack för oss då. Och tack för eventet. Dröjer det ett år igen tills vi ses? Hoppas jag. Ja, jag hoppas vi att det blir nästa år så vi kan. Jag hoppas vi har ett Greenlight Golden. Någon form säger jag. Det kan ju vara något som helst. Men vi får se. Vi får bara hoppas och drömma. Ja. Så är det. All right. All right. Då ska man hem med timmen. Jag är supernöjd. Det regnar, men det gör ingenting. Dagens runda blev faktiskt exakt 50 mil som jag hade räknat med. 9:30 klockan när jag är hemma igen. Ska byta bil. Det brukar sen som också har R-däck. Så till sist ännu en slutsammanfattning, fortfarande utan mikrofon. Alla jag har pratat med har varit jättenöjda. Jag är jättenöjd och glad över att jag får träffa mina vänner. Glad att jag har fått liksom leva ut mitt bilnörderi lite igen. Jättekul att Bilsport var med på ett... Att de officiellt var med på ett event som de själva inte har arrangerat. Det var jättetrevligt att se. Och... kul att alla frågar efter ett blogginlägg. Jag tror inte att det blir någon blogginlägg faktiskt. Det blir den här videon.
Jag är gammal och lat. Och trött, klockan är ändå liksom 10 nu. Men en supertrevlig dag. Sånt här, varför har detta inte funnits oftare förr? Jag menar, detta har, vi har tjatat om detta ända sedan, vad heter det här? Streetcar, någonting som var för 15 år sedan. Och Modified har väl bara kört 4-5 gånger, tror jag. Så det är någonting vi har frågat, efterfrågat länge. Och borde vara rätt lätt arrangerat. Och borde liksom vara lätt att få ihop illa som bara ute och kör och besöker andra bilnördar eller vad som helst. Så att mer sånt här i framtiden. Stå stilla, parkeringsträffar. Mycket hellre sånt här. Mycket hellre. Så Simon och alla andra inblandade på alla sätt och vis, tusen tack för idag. En sista sak som jag vill säga. Vi har många bilbyggare i Sverige som borde vara mer kända. Alltså kända världen över. Vi har många bilbyggare i Sverige som vi verkligen ska vara stolta över.